När vi började fundera på om vi skulle flytta norrut så var det framför allt, skulle jag säga, närheten till naturen för att få livspusslet att bli lite lättare. Att vi ville att våra barn skulle växa upp i Norrland och inte i Stockholms innerstad. Nu har vi bott här i ungefär 3 månader. En liten omställning förstås. Vi bor i ett hus jämfört med en lägenhet. Vi har börjat med det här livspusslet med jobb och skola och förskola. Och det är faktiskt lite till och med bättre än vad jag hade vågat hoppas. Det fungerar väldigt bra med både jobb och skola och förskola. Alla är väldigt vänligt inställda. Jag tycker det finns en, vad ska man, en mer in, en okomplicerad inställning, tycker jag. Inte lika avancerat allting som det kunde vara ibland i Stockholm. På ett bra sätt. Överraskande positivt skulle jag säga. Många vädrade att de själva har haft önskemål om att flytta ifrån Stockholm, kanske bryta, komma närmare naturen och få ett annat arbetsliv helt enkelt. Lite större perspektiv på liksom patienten, lite bredare bas än det här subspecialiserade då som det gäller för mig. Många, och just livspusslet, många av mina kollegor med barn. De är avundsjuka.